varit med när synen har kommit tillbaka. Bo Strömstedt. Sen ungdomen har han levt med en allvarlig ögonsjukdom. De pengar du idag ger till ögonforskningen, de kan om 10-20 år rädda din egen syn, dina barns syn, dina barnbarns syn. Stöd Radiohjälpens insamling Ögonkontakt, mer kunskap om synen. 90-1950-6. Tack för din gåva. Konsten är ute och rör på sig, och det är människorna också. Kulturpersonligheter vi känner igen väljer sina favoriter ur Moderna Museets samlingar och berättar varför. Först ut är Jens Assur som synar sin egen konstart. Robert Capa var en ganska medioker, jag ska till och med säga ganska dålig fotograf. Han uppfann sig själv. Han skapade en bild av sig själv. En fotograf om en annan när Moderna SVT har nypremiär långfredag i ettan. Från det att vi började ringa runt här, så på 5-6 veckor så tror jag att vi har sett ungefär 40 barn som blivit utnyttjade sexuellt enbart i Sverige. I Jehovas vittnen? Inom Jehovas vittnen, ja. Och vi pratar om kanske 10 pedofiler minst. Inget fall har blivit polisanmält av församlingen. Uppdrag granskning kan ikväll avslöja hur Jehovas vittnen skyddar pedofiler men struntar i deras offer. Reportrarna Janne Josefsson och Lars-Göran Svensson har rest runt i Sverige och i USA och träffat medlemmar och ledare för Jehovas vittnen. En organisation som hellre skyddar sitt eget anseende än polisanmäler sexuella övergrepp mot barn. Församlingar som håller egna rättegångar där offer och gärningsmän ska försonas. Men vad händer med de pedofiloffer som inte kan försonas eller tiga om vad de varit med om? When you do this story, you be called an agent of Satan. You're going to automatically be called a liar. No matter what you say, no matter how accurate you present this material, it's going to be discounted as an effort of Satan to discredit God's people. Brooklyn, New York, location of the world headquarters of over 4 million Jehovah's Witnesses. The publication of approximately 1 billion pieces of literature each year begins here. Welcome to the world headquarters of Jehovah's Witnesses. This is a wonderful place to visit, and it will really show you just what God's organization amounts to. En rikets sal någonstans i södra Sverige. En av Jehovas vittnes 330 församlingar har möte ikväll. Vänsterbröderna, ett mycket allvarligt brott för några år sedan. Men historien mörklades för att församlingens anseende inte skulle skadas. Och de vanliga medlemmarna har aldrig fått reda på vad som hänt. Det anmäls inte till polis. Det här ska vara inom församlingen och... Det var bara locket på. Och även om de äldste då får kännedom om ett allvarligt brott så har man ingen som helst anledning att anmäla det till polis eller sociala myndigheter. De är ju ändå Guds utvalda folk och de har ju sina egna små regler som anses viktigare än så samhällets regler. De här människorna går ju och predikar, går från dörr till dörr. Jag menar, det är ju precis som att det som offren säger då är inget värt. Hur vår väg blir framgångsrik, som är grundad på SUA 1-8, alltså sång nummer 40. Har vi sångbok? Ja. Att sitta på mötet samtidigt som han är uppe och har tal, eller han ska inleda mötet med bön. Och så kanske han tittar på mig ner när jag sitter i publiken. Och så vet både han och jag om vad som har hänt. Under mer än 10 år utsattes Anders för grova sexuella övergrepp av en man i en församling i västra Sverige. Äldstebröderna kände till vad som hände men rapporterade aldrig till polis eller sociala myndigheter. Förövaren gick fri och Anders fick aldrig någon hjälp.
Han är en av dem som nu vill berätta vad de utsatts för och vad som händer inom Jehovas vittnen. He'll be disfellowship. They will punish him for speaking out about abuse, and they will punish him for making them look bad, even though it was the truth. This is how they keep other members from speaking out about this. I hope you prove me wrong. De flesta förknippar Jehovas vittnen med välklädda människor som knackar dörr och erbjuder sina skrifter. De vägrar ta emot blod, gör inte värnplikt, firar inte jul eller födelsedagar och lever i tron på att den yttersta dagen, Hamageddon, mycket snart är här. Och då endast vittnena ska få leva vidare i ett bekymmerslöst paradis på jorden. Men den sida vi ska visa är långt ifrån den vackra och ljusa. Bakom stängda dörrar finns en betydligt mörkare sida. Första gången som jag faktiskt kommer ihåg, det var nog i 4-årsåldern. Och då skulle jag sova över hemma hos den här familjen och bli placerad i hans säng. Jag skulle sova där bredvid honom. Så det var väl ett bra tillfälle för honom att ta lite på mig och sådär. Fram till hon var 10 år utsattes Johanna för sexuella övergrepp av en man i församlingen. Hennes föräldrar, som också är medlemmar i Jehovas vittnen, gick till de äldste som aldrig rapporterade till polisen. Och föräldrarna accepterade. Det anmäls inte till polis. Det går inte vidare med det. Och jag vet också att han som till exempel utnyttjade mig där vid några tillfällen, idag är ett helt vanligt Jehovas vittne. Precis som alla andra. Och jag tror inte att det är många som vet vad han är för en egentligen. Så jag tycker att det är fruktansvärt. För att det är en fara för andra barn. En stor fara för andra barn. Inom församlingen genomför de så kallade äldstebröderna egna förhör, utredningar och rättegångar när man misstänker sexuella övergrepp. Där krävs ett erkännande eller minst 2 ögonvittnen till ett övergrepp för att åtgärder ska vidtas mot förövaren. Han riskerar i värsta fall uteslutning ur församlingen. Inget annat. Polis, rättsväsende och sociala myndigheter hålls helt utanför. Hej. Hej. Bengt Hansson. Ja, tack. Detta är Jehovas vittnens högkvarter i Arboga. Här bor och arbetar ett 100-tal vittnen. Ledaren för de 23 000 medlemmarna i Sverige är Bengt Hansson. Han tar bara emot våra frågor skriftligt. Det handlar om äldstebrödernas egna utredningar mot misstänkta pedofiler och korsförhören av offren. Upplägget var ju så att de ska försöka ta reda på vad som har hänt mig. Så, för de behöver all den här informationen, alla de här upplysningarna. Så det var detaljerade frågor på vad jag hade blivit utsatt för. Och så. De ville veta minsta detalj. Mm. Jag ville. Hur uppfattar du den situationen då? Det kändes väldigt både pinsamt, eftersom det är ett väldigt känsligt ämne. Det är ingenting jag vill gå och prata med vem som helst om. Och speciellt kanske inte 3 män som jag egentligen inte känner. De säger ofta att de ska ge hjälp, fast det är ingen hjälp som hjälper. Och för att läsa i Bibeln och läsa litteraturen och sådär, det förstår jag själv. Men att jag kan göra, menar jag. Och det är klart att jag förlitar mig på Gud och så, annars skulle jag ju inte vara med i organisationen. Men jag tycker inte, för jag själv kom ju inte på den tanken att vi skulle gå till polisen eller så. I och med att det är verkligen så att man vänder sig till äldstebröderna. Och så säger de vilken hjälp du kan få eller vad du ska göra. Du skulle hem och läsa Bibeln? Ja, de sa ingenting annat till mig. Vi bad en före detta äldstebroder i Göteborg, Roger Karlsson, som efter 35 år lämnat Jehovas vittnen, att med hjälp av sina kontakter undersöka hur vanligt det här är. Från det att vi började ringa runt här, så på 5-6 veckor så tror jag att vi har sett ungefär 40 barn som blivit utnyttjade sexuellt enbart i Sverige. I Jehovas vittnen? I Jehovas vittnen, ja. Och vi pratar om kanske 10 pedofiler minst. Inget fall har blivit polisanmält av församlingen. Alla som jag har pratat med säger samma sak, att
Det är oerhört kränkande att bli utnyttjad sexuellt. Men den största kränkningen är kanske när detta kommer till församlingen. Och locket ska läggas på. Man får inte prata med andra om det. Våldtäktsmannen skyddas och offret lämnas ut. Alltså, hur ser du på detta? Är ju ändå en församling som du har lagt stora delar av ditt liv i, som du ser hantera sådana här allvarliga saker som gäller hur barn får illa. Hur kan det gå till så här? Ja, det är helt groteskt. Jag har inga ord för det bara. Tror du det själv när du bär upp det? Nej, inte att den omfattningen. Jag tog och ringde runt vissa som jag kände och frågade om de kände till fall. Och så började vi så här nysta upp en härva som jag aldrig trodde var så stor som den var. Ja. Kan du vänta lite för att bara se om hur svaren är? För det är möjligt att det inte är... Svaren på våra frågor får vi skriftligt. Men trots att Bengt Hansson sitter bakom dörren 5 meter ifrån oss kommer han inte ut själv utan skickar en i personalen. Men kan vi inte få ställa någon fråga om detta? Bengt Hansson bekräftar att Jehovas vittnen genomför egna brottsutredningar i församlingen. Misstänkta pedofiler polisanmäls om det är nödvändigt, står det. Om det någon gång varit nödvändigt får vi inget svar på. För att få svaren måste vi nu försöka komma åt information som inte de vanliga medlemmarna får ta del av. En före detta äldstebroder avslöjar innehållet i ett strikt, konfidentiellt brev. Man skrev då i det här brevet att det viktigaste i sådana här fall är att allting ska skötas diskret så att församlingens goda rykte inte skadas på något sätt. Och att om det riktas en anklagelse mot någon i församlingen mot sånt här så måste det finnas 2 eller 3 vittnen till det här, annars kan inte församlingen ta upp ärendet ens. Och det är ju inte så vanligt att sådana som begår övergrepp mot barn tar med sig vittnen, så att det gjorde ju att i de flesta fall blir det omöjligt att ens ta upp sådana här ärenden. Och det sades ingenting i det här brevet om att man skulle blanda in sociala myndigheter eller gå till polisen eller ens ge psykologisk hjälp till de här barnen då. Så att, ja, det gjorde mig väldigt, väldigt upprörd. Den här boken sägs det då att den får endast en förordnad äldste ha, och han får ha den så länge han är äldste. Och inga som helst kopior får göra på någon del av den här publikationen, sades det. I denna så kallade äldstebok, ordagrant översatt från engelskan, står svart på vitt vilka saker som ett Jehovas vittne ska gå till världsliga domstolar med. Det gäller skilsmässa, tvister mot försäkringsbolag, konkurs. Det står ingenting om att övergrepp mot barn eller andra grova brott ska anmälas. Det är ju det som är paradoxen, att en organisation som vänder sig utåt genom att besöka människor i deras hem och talar om sin tro, samtidigt strukturellt sett är den mest slutna organisation som vi kanske känner idag i Sverige. Alltså liktydig med outlaw-organisationer. Där man alltså anser sig stå över lagen, där den är högre än samhällets lag. Och det är naturligtvis farligt. Om man är offer, va? Exempelvis om man är ett incestoffer, det är bättre att lida. Istället för att anmäla då den här förövaren. Ytterligare en före detta äldstebroder berättar om de tystade vittnena och vad som ligger bakom. Den här världen, den står ju under Satans våld så att säga, och den ska försvinna. Så att det är någonting man inte ska befatta sig med. Det är bara någonting som tillfälligt finns tills då att Gud eller Jehova kommer och tar bort hela världssamfundet och allting. Så att man ska bara utnyttja världen minimalt. Och exempelvis sådana här saker som att döma, det är väldigt känsligt därför att man anser, Jehovas vittnen anser att egentligen har de den högsta dömande makten på vilken ort de än befinner sig. Egentligen har de det. Fast det på grund av att den här världsordningen fortfarande finns, va, så tillåter Gud att de här vanliga domstolarna finns tills vidare. Så de står över lagen? Ja, egentligen gör de det. De menar på att de står under något som kallas för den smordes lag. Och det behandlas också i den äldste boken mycket. Och den smordes lag, den liksom styr allting egentligen.
Den har kontroll över allting som det står egentligen. Va? Och så det förklarar liksom lite grann deras inställning till ja, bland annat domstolar i samhället. Då. Ja, han säger att vi får acceptera de svar ni har fått. Men det är ju inget svar. Kan jag få prata med honom själv åtminstone? Så att jag... Vill du prata med honom i telefon eller? Mm. Jag kan prata med honom och koppla in efter. All right. Nu ska vi se. Dokumenten visar tydligt att det är församlingens rykte som är viktigast. Det är bättre att lida personlig förlust än låta händelsen bli allmänt känd. I första hand uppmanar man offer och gärningsman att träffas och försonas. Ja, det är Janne Josefsson. Just det. Nej, det, du vet att vi har ju material här som jag kan visa dig. Som visar att det här är inte riktigt det du skriver. Det är alltså till exempel en äldstebok som vi har... Du menar att det ska vara förfalskade böcker vi har fått tag i? Jag kan visa dig den så ska du få se om den är förfalskad. Du vet, det finns ett antal riktigt ordentligt allvarliga fall i det här landet, i Sverige där du är chef. Där ni har kunskap om grova brott, sexuella övergrepp på barn som har pågått under många år. Och ni har inte gjort någon anmälan, trots att ni har vetat... Han lägger på luren. Okay. Alla instruktionerna, det går ut på att inte skydda barnet utan skydda församlingen. Det är det det handlar om? Det är det det handlar om. Man vill inte få dålig publicitet ute. Att sånt här händer inom församlingen. Men hur kan man vara så rå så att säga så att man bortser från barnens behov i första hand och ser till församlingens behov? Ja, den frågan bör du ställa till Jehovas vittnens ledare. Det ska vara skoj att höra deras svar på den. Hej, Janne Josefsson heter jag på Sveriges Television. Vi gör ett sista försök att ändå få tala med den högst uppsatt inom Jehovas vittnen i Sverige, Bengt Hansson. Han deltar på ett kvällsmöte på huvudkontoret i Arboga. Mötet har just avslutats, men han väljer att hålla sig undan. På telefon når vi en högt uppsatt broder som på heltid tjänat Jehovas vittnen i många år. Det händer aldrig inom Jehovas vittnen att det blir några sådana där brottsliga saker som behöver polisutredning. Var och en håller sig liksom till bibliska principer och vi överser med varandra och har förståelse för varandra. Alltså man gör aldrig några anmälningar till polisen då? Eller? Nej, det har jag aldrig varit med om. Men är det inte viktigt att om det kommer upp misstankar om sånt att det utreds av kvalificerad polis och åklagare? Nej. Det förekommer aldrig något sånt. Det förekommer aldrig något sånt. Naomi and Kara. Den man i församlingen som förgrep sig på Johanna utsatte också flera andra barn för övergrepp. Och den som råkade allra värst ut, det var hennes egen bror, Anders. Ja, det är ju att jag under så många år har blivit sexuellt utnyttjad. Och jag känner att det har påverkat mig väldigt mycket. Fram tills, ja, upp till den ålder som jag är nu. Jag har ju bilderna klart för mig, för jag lever ju med det varje dag. Det var ju samlag, alltså både som jag blev tvingad att göra och som jag var med om. Och allt som hör till. På vad sätt blev du tvingad till det? Jag var... Det var ju han var ju äldre än mig
och jag var rädd för honom. Han var mycket stark. Jag vet åtminstone vid ett tillfälle att han har sagt till mig att säger du detta till någon så ska jag döda dig. Och det var starkt för mig att höra. Och jag var mycket rädd. Anders vände sig till äldstebröderna, till och med innan han berättade för sina föräldrar. Hjälpen han fick var kopior på artiklar ur Jehovas vittnens tidningar som han skulle läsa. Det var det enda. Inte ett ord om att gå till polisen eller sociala myndigheter. Och jag fick den här hjälpen med litteratur att läsa. Och jag visste inget annat. Vad stod det i vakttornet? Jag minns inte till 100%, men det handlar ju mycket om att förtrösta på Jehova. Och att Jehova ska hjälpa mig och att det kommer bli bra i framtiden. Och att glömma och förlåta, att lägga det bakom sig. Äldstebröderna fick alltså reda på att Anders utsatts för våldtäkter under hot i närmare 10 år. Men den enda påföljd som drabbade förövaren var en uppmaning att be Anders om ursäkt. Gärningsman och offer ska försonas. Ja, jag minns det jätteväl. Det var på en parkeringsplats och han kommer fram till mig och säger tack för att du gick till bröderna. Jag vill be om ursäkt för det jag har ställt till. Och sen pratade vi aldrig mer om det. Så det var ett råd han hade fått från äldstebröderna att han skulle gå och be om ursäkt? Ja. Och jag visste även om det, att äldstebröderna hade bett honom om detta för att han skulle visa att han hade ångrat sig då. Vi söker upp en av de äldstebröder som var inblandad, Patrik Svensson. Han är vd och ägare till ett stort städföretag i Göteborg. Är det så att ni vill ställa några frågor då angående församlingen och så? Och mitt arbete eller andras arbete det här, så vill vi att ni tar det i så fall via Arboga då, som är vårt huvudkontor. Mm. Där man då har en presstjänst och så. Mm. Så att det är de kommentarer som jag kan ge. Men vi har varit i kontakt med dem. Ja. Men du har ju ett personligt ansvar för vad du har gjort och inte gjort. Det gäller alltså när du har suttit i en dömande församling, en dömande kommitté. Och det handlar alltså på... Jag svarar inte på några frågor om det. Om sexuella övergrepp på en person som du har känt till. I 10 år utsattes han. Du kände till det. Du tog inte kontakt med polisen. Jag har svarat. Men vad har du för personligt ansvar för detta då? Jag vill att du lämnar mitt företag. Du har ju låtit pedofiler gå och knacka dörr idag. Jag svarar inte på några frågor. Jag ber att du lämnar min lokal här. Och... Men vilket ansvar har du för det du har gjort? Ett par kvällar tidigare har Patrik Svensson kallat Anders till ett möte på Rikets sal. Eftersom han inte anses vara tillräckligt aktiv i församlingen längre. Vad ska jag vända till och vara? Du som är vår livgivare och skapare. Vi är tacksamma mot dig. Anders förklarar att han mår dåligt av att man tystat ner det han utsatts för. Men de lyssnar inte, utan kallar det för en tråkig historia som det gäller att glömma. Anders filmade mötet med en dold kamera. Vi kanske vill göra det som är rätt, men ändå så blir det fel ibland. Psykologen frågar mig om detta polisanmäldes och så. Det var ju aldrig något snack om det, om att det skulle polisanmälas. Eller att man skulle koppla in de sociala myndigheterna. Vi varken avråder eller råder att anmäla då. Så det är valfritt. Vi tar inget ansvar för varken det ena eller det andra. Samtidigt tar inte vi det aktiva steget och vi rekommenderar inte heller någon att göra det. Nej. Det ingår liksom inte i vår uppgift, inte vårt bord va. Utan vår uppgift är att hjälpa människor att komma närmare i vår. Om folk skulle veta om det som hade hänt och sen där uppe och liksom gå från dörr till dörr och kanske ute med barn och går i tjänsten och sådär. Att det är ju jätteriskabelt egentligen. Det är väl så att i vissa lägen så får vi förtrösta på Jehova att saker och ting löser sig på ett bra sätt. Liksom.
klart att vi är måna om att organisationen ska fungera. De principer och regler som IHA ställer upp, de visar sig i det långa loppet vara det bäst för oss. IHA skulle ju inte ge oss regler som inte vore bra egentligen. Hur tror du det känns för en pojke som varit utsatt sedan han var liten grabb av sexuella övergrepp? Och den som har gjort det låter du stå och tala i församlingen. Han ska sitta och lyssna på honom. Jag vill bara... Kan du inte respektera det jag säger? Ja, om du ställer upp på en intervju och står för vad du har gjort så ska jag respektera. Jag har inte gjort någonting som du kan anklagas för. Du får ta vilken betänketid som helst. Tack. Vi kan komma hit när som helst. Tack så mycket. Men nu har du fått frågorna så du vet vad det handlar om. Okej. Okay. Men vet du varför kameran rullar just nu? Bara för att det här är det enda gången tv-tittarna har chans att få se dig i bild. För du kommer aldrig låta oss göra en intervju. Jag är inte så säker på det. Nej. Men låt mig fundera på det. Absolut. Några timmar senare kom ett kort besked från Patrik Svensson. Han ställer inte upp och svarar på några frågor. Alltså förövaren står och håller tal. Hur uppfattar du detta? Att sitta på mötet samtidigt som han är uppe och har tal. Eller han ska inleda mötet med bön. Och så kanske han tittar på mig ner när jag sitter i publiken. Och så vet både han och jag om vad som har hänt. Och sen så ber han. Och jag får en sån ångestkänsla i kroppen. Och känner att det är helt galet detta. Han är en respekterad medlem av församlingen. Står och håller tal och sånt. Och du ska få sitta där och lyssna. Mm. Och han är en mycket... Han kämpar verkligen för Jehovas vittnen och är ute och predikar mycket. Och är väl ansedd hos församlingsmedlemmarna. Och de flesta älskar honom för han gör mycket bra i församlingen. Men det är ingen som vet hans bakgrund och det är ingen som vet varför jag inte orkar gå på mötet och varför jag mår dåligt när jag sitter i publiken. Men alla tycker väldigt bra om honom. Ja, för det första så är ju detta ett våldtäkt, sexuellt övervåld mot barn. Det är någonting som faller under allmänt åtal. I Sverige så kontaktar man polis och sociala myndigheter så tar de över detta. Det är överhuvudtaget helt befängt att några äldstebröder ska springa och leka brottsutredare. De är inte kompetenta att göra detta. De är inte kompetenta att ta hand om barnen efteråt heller. De behöver vård. Vad är det som gör att du, när du är uppe i alla fall 18-19 års ålder och har berättat det för dina föräldrar, att ni då inte går till polisen själva och gör en anmälan? Därför att vi har pratat med äldstebröderna och är man ett Jehovas vittne och behöver hjälp så går man till äldstebröderna. Det är inget snack om att gå någon annanstans. Det här fallet i Västsverige, hur ser du på det totalt sett? Hur ser du just på det? Det är en fruktansvärd händelse. Det är ju kanske upp till 10 barn som blivit utnyttjade under lång tid. Vi pratar om barn som är ner till 4 års ålder och man gör ingenting. Shall my people be, and your God, my God, eternally. Vi är ju alla ofullkomliga, vi kan göra våra tabbar naturligtvis, som alla andra, vi är inga fullkomliga människor. Det har ju varit flera unga flickor i Jehovas vittne som har påstått att du har ofredat dem sexuellt. Vem har sagt det? Du har ju varit utsatt för en sån här undersökning av en kommitté om detta väl? Vem har sagt allt detta? Vem har sagt det? Flera som vi har pratat med. Nej, men det här känner du ju till. Ja, jag säger vi är inte fullkomliga utan det händer ju att sånt förekommer. Ja, du känner ju till ditt eget fall väl? Det kan jag säga. 13 tror jag måste ha varit. Vi var hembjudna till den familjen, han och hans fru. Han är väldigt, väldigt högt uppsatt inom jag vittnet. Sen efter maten då så gick mamma och hans fru då och mamma gick ut och knackade dörr. Och jag ställer mig och diskar i alla fall. Så kommer han in och först tar han lite bakifrån, klappar på magen och vad duktig det är tjejen och så här. Och jag har varit jättechockad.
Och så tar han in handen innanför tröjan och innanför BH:n och tog på brösterna. Och hela tiden sa han hur duktig jag var. Och jag vet inte hur länge han kan ha stått där. Kanske var 5 minuter. Och det var ganska lång tid faktiskt, just då. Vi redde upp det inom vår egen församling. Ja, men det... Vi redde upp detta och gott gjorde det och ordna upp det själva skulle det till polisen vidare. Hur kunde du gott göra detta? Ja, att man ber om ursäkt. Det är ju brottsligt att begå sexuella ofredanden. Det var inget sexuellt alls. Ja, men det är ju inte lagligt att ofreda barn på det sättet. Barn? Alltså, vad har du med detta att göra? Jag säger att detta redogör jag inte för dig. På den sak som har kommit och gått och slut för länge sedan. Så de har skyddat dig i organisationen då? Ja, skyddat och skyddat. Det var inte tal om något skydd, utan det var bara vi pratade om hur det förhöll sig sen, så var det bra. Men du ska väl inte ta tjejer på brösten? Jag skulle vilja veta vem som har sagt det. Har du inte gjort detta någon gång då? Jo. Jag nekar inte till det. Nej. Fyra flickor som vi talat med berättar att de utsattes för ofredanden eller övergrepp av den här mannen. En av dem var Maria. Hans framfart har varit väl känd av ledningen vid Jehovas vittnen i alla år. Det gynnade ju dem att hålla honom bakom ryggen. Eftersom att de skulle förlora en ganska hög ledare om han skulle på något sätt att det skulle komma fram att det verkligen ligger till så som jag sa då. För jag minns också att han sa att hon är ju bara ett barn så hon kan ju, de överdriver ju så mycket och de ja, vet inte riktigt vad hon pratar om. Det är en privat sak inom vår församling. Så det är ingenting som vi kännetecknar eller var karaktäristiskt för Jehovas vittne. Det är en mänsklig svaghet i enstaka fall. För ett par år sedan dömdes en man för sexuellt utnyttjande av minderårig i en liten stad i södra Sverige. Det var en äldstebroder inom Jehovas vittnen som utsatt 2 13-åriga pojkar för sexuella övergrepp. Församlingen fick reda på vad som hänt, gjorde en egen utredning men höll polisen utanför. Det hela tystades ner, hölls inom en liten krets och de flesta av medlemmarna vet fortfarande inte vad som hänt. Men några år senare kunde en av pojkarna inte tiga längre. Hans mamma, som inte är medlem av Jehovas, gick direkt och gjorde en anmälan. Han orkade inte hålla det längre. Han brakade ihop kan man säga. Jag gick och gjorde en polisanmälan direkt. Jag blev ju hotad först för förtal och sådana saker. Vad hotade han dig med? Ja, för förtal och att jag... vill förstöra hans rykte och sen Jehovas vittnen då, för det var ju viktigt. För det var ju hans liv, om man säger. Kände Jehovas vittne till att detta hade pågått? Då visste jag inte, men nu efteråt så har jag ju förstått att det så var fallet. För det var ju en annan pojke också inblandad i det hela. Den andra pojken som är medlem i Jehovas vittnen berättade senare i polisförhören hur församlingen 5 år tidigare fått reda på vad som hänt, men bagatelliserat händelsen. Förundersökningen avslöjar hur han tvingade pojkarna till oralsex och hur han försökt genomföra samlag med en av dem. Med hjälp av både hot och med pengar pågick övergreppen under lång tid. Mannen dömdes men slapp fängelse. Tingsrätten tog hänsyn till att han uteslutits ur Jehovas vittnen. Men bara en kort tid efter var han upptagen som medlem igen. Hans före detta fru ville ju skilja sig från honom när det här uppdagades. Ja. Vilket hon också gjorde. Mm. Och hon blev utesluten. Och då menar jag utesluten. Hon blev riktigt utesluten. Så hon flyttade till en annan ort. Hon blev utesluten? Ja, för att hon är... Man får ju bara skilja sig om den andra parten har varit otrogen. Någon annan orsak finns inte, va? Och de anser ju inte att han har varit otrogen. There's a faithful little flock on Jehovah it must wait. Lars-Olof Stendahl var en av de 3 äldstebröder som utredde det misstänkta brottet mot pojkarna, men valde att hålla polisen utanför.
Hej, Janne Josefsson heter jag. Ja, hejsan. Vi gör program om Jehovas vittne. Jaha. Skulle jag prata med er som äldstebröder? Jaha. Ja, det gäller alltså de här dömande kommittéerna. Jaha. När man samlar då tre äldstebröder när man utreder. Jaha. Misstankar om brott och sånt. Jaha. Hur det där går till. Okej. Okay. Det är det handlar om. Jag skulle nog rekommendera att du ringer till vårt avdelningskontor i Arboga istället. Ja. Men det här, vi har ju det här materialet som visar att det är de här reglerna som gäller för er. Att man inte ska använda till den här äldsteboken till exempel. Är det? Ja. Jag vill inte göra några uttalanden. Men vi har pratat med en äldstebror det här som var med och utredde det här. Och han berättade hur det har gått in. Men vad som verkligen hände bakom kulisserna när pedofilen diskuterades berättar nu för första gången för en utomstående en av de andra äldstebröderna som satt i kommittén. Lars Nilsson. Hur kan ni försvara att det ska vara 2-3 vittnen till sexuella övergrepp på barn? Nej, det är ju ganska svårt. Jag håller med dig. Det är grymt. Jag vet att det är, men... Men det är ju det som gäller för dig. Vi kunde alltså inte få några bevis överhuvudtaget på detta. Men ni ska väl inte utreda det? Ska väl polis och myndighet? Nej, vi utreder andliga biten kan man säga. Andliga biten? Ja. Jag säger inte att jag på något vis undanhåller någonting. Ni har ju undanhållit det. Hur är det med samvetet och sanningen då? Samvetet, jag har inget dåligt samvete över det. Och jag har inte tänkt på den här. Pojkarna var 13 år. Jag håller med dig. Du har ju själv läst detta så tidigare. Det är ingen förfalskning vi har framför. Nej. Men hur kan ni acceptera sånt då? Ja. Ska jag vara ärlig så hade jag nog försökt att få fast i motsats till vissa andra bröder. Men du böjde det för dem då? Ja, majoriteten liksom. Sen får du kalla mig feg eller vad du vill, men han åkte dit slut. Men du visste att det handlade om små barn ju. Ja, men om det var sant vet man ju inte heller. Vet man ju inte heller alltid. Nej, men det ska ju utredas av... Ja, jag förstår vad du menar. Ja, det var liksom inte vår bit där. Varför håller ni på med egna domstolar? Såna här viktiga frågor. Ja, vi vill väl hålla församlingen ren. Om det är möjligt. I 5 år kände ni till det, framgår i polisförhören här. Det kom även då till Jehovas vittneskännedom. Står det här, uppger han. Ja. Det här har vi fått bekräftat av en av dina äldstebröder. Ja. Han berättade att han kände sig pressad av er andra att gå med på ert krav att inte tillkalla myndigheterna, ringa polisen. Ja, det är ju dystert i så fall. Har du börjat tvivla själv på hur det är ställt inom församlingen? Ja, vill jag inte svara. Men du hamnar i någon slags samvetsnöd mellan församlingen och ditt samvete då? Ja, det måste jag säga. Det måste jag erkänna. Det är... Det är ju klart inte så som det borde vara. Ytterligare 2 fall som vi tittat på i Sverige visar hur Jehovas vittnen konsekvent skyddar pedofilerna. Johans fru utnyttjades som barn av sin far. Församlingen kände till det men gjorde inget.
Senare utnyttjade samma man, som var äldste i församlingen, en ung förståndshandikappad flicka sexuellt. Detta anmälde Stock av flickans skola och mannen erkände. Efter dessa händelser ville Johan i samband med en skilsmässa att hans svärfar inte skulle lämnas obevakad med barnen. Han kontaktade då de sociala myndigheterna. Nu vistas han så att säga ensam med våra barn. Att jag vill att ni utreder det här och gör en riskbedömning. Hur reagerade man inom Jehovas vittne på detta? Alltså fort det kom Jehovas vittne till kännedom så kallade man samman en kommitté. Och menade man på att det jag hade gjort var förtal av den här personen. Och då blev jag utesluten för det. Anmälan gjorde jag den 7 november. Den 10 november blev jag utesluten. Det är ett totalförbud att vända sig till myndighet. De äldste har sista ordet, de har sanningen. De vet vad som är bäst och man lyder helt enkelt de äldste. Så att det är jättesvårt. Anna och hennes syskon växte upp i en familj som tillhörde Jehovas vittnen. De utsattes på olika sätt av ofredande och övergrepp av sin styvfar. Värst drabbades hennes ena syster som då var i 7-årsåldern och mamman blev rekommenderad av en skolkurator att gå till polisen. Och de äldste mer eller mindre beordrade att nej, det får du inte göra. Vi får inte blanda in polis och utan det här ska vara inom församlingen och utan det var bara locket på. Han som sen har tal framme på podiet om hur man har sex i äktenskapet. Att det bara får gå till på ett sätt ungefär. Veta själv då hur han har betett sig mot tre småtjejer och sen stå där i egenskap av någon sorts expert. Jag blir så förbannat arg. Ja, välkomna till soffan, panelen. När det gäller farorna med dåligt umgänge som kan leda till att man utvecklar romantiska känslor till skol- eller arbetskamrater eller andra. Hur har du gått tillväga för att finna information om den frestelsen? Ja, när du nämnde det här för mig så tänkte jag direkt på 1 Korinthierna 15:33 där. Församlingens renhet att hålla organisationen fläckfri är viktigast vid Jehovas vittnen. Därför styrs medlemmarnas privatliv och umgänget in i minsta detalj, ända in i sängkammaren. Det är ingen liten udda sekt det handlar om, utan en växande världsrörelse. En totalitär och sluten organisation som styrs av en liten grupp äldre män. Perioden inför vår världs undergång som skulle ske 1975 hade man en storhetstid. Men trots att profetian slog fel har medlemsantalet sedan dess stadigt ökat och nu rekryteras mängder av nya anhängare i framförallt Asien, Afrika och Ryssland. I Kiev genomfördes för några år sedan det största massdopet i historien. It's hard to drive past every day. It's a reminder of everything that you were all your life, and it's a reminder every time you drive by it, you see it over and over again. I can't resist looking over here and checking out the Kingdom Hall. And since I was involved in the building of it and how it's looking and everything else, I can't help but look, you know. Detta är Jehovas vittnes fiende nummer ett, Bill Bowen från Kentucky, USA. Han är hotad till livet och hans ögon ska slitas ut när Armageddon kommer. Tillsammans med sin pappa började han knacka dörr när han var 5 år gammal. Men för 2 år sedan lämnade han organisationen när han uppmanades att tiga om ett övergrepp mot ett barn. Morally and ethically, I could not let a child be molested. I had a clear-cut case where I felt, I knew this child was being molested and I was told to not do anything about it. And I could not do that. And for that reason, I sit here today and talk to you, and I'll talk to anyone else about it. How can you be so sure that it
the same pattern in Sweden as in the United States? Everything is administrated out of Brooklyn, New York, by the governing body, which are 11 men who are believed to be the direct channel from God. And so what happens in Sweden, what happens in Germany, what happens in France, is all because of what decisions are made in New York City by the governing body. Det här är Jehovas vittnes huvudkontor i Brooklyn. Watchtower Society, ett jätteområde med 30-tal olika fastigheter. Och härifrån styrs livet i detalj för bortemot 6 miljoner vittnen världen över. Vi vill ställa frågor till de som ansvarar för policyn om sexuella övergrepp. Den som också styr de svenska församlingarna. You've come a long way. We're coming a long way, but yeah. This is a worldwide organization, I understand. Yeah. Now, we don't shy away from interviews like this. We don't mind answering your questions. But first, we would like to have a list of questions from you so we can prepare ourselves for what you're going to ask. Och vi berättar om vilka frågor vi vill ställa till deras PR-avdelning som lovar att återkomma om en intervju. Thanks. Thanks. And we'll be in touch. A brand new world is to come. And we'll be happy. It's a way of life, a good, clean, and moral way of life. We don't know the day or the hour, but we do know we're living in, let's say, the last days. The last days? Yeah, with the way things are happening. Because it's the truth, it's what the Bible says, and I love it. How can you know that is the truth? Because it's what the Bible says. If the Bible says it, I follow it. Thank you. Jehovas vittnen har en stor sammankomst i Jersey City. Någon av de 10 männen i den styrande kretsen är förmodligen där. Men vi blir inte insläppta. De hindrar oss också att prata med folk ute på gatan. What will be happen then, that day? No. I don't know if I'm supposed to be there. You don't allow? Go outside. We just... Please don't show those pictures. Okay? I'll take you to the world, all right? Thank you. Istället kommer en representant ut och vill, i skydd av några stadiga församlingsmedlemmar, ta bilder av oss. We have a song to sing for Jehovah God. We have a song of His reign and glory. We have a message clear for all men to hear. His father hopes his son reconsiders his position. Got to hope that my son will turn around, change his mind. I'm Bill D. Moore. Idag använder Jehovas vittnen Bill Bowens far för att smutskasta sin son och den organisation och hemsida han startat, Silent Lambs, till stöd för utnyttjande barn inom Jehovas vittnen. På 2 år har Bill Bowen fått kontakt med mer än 6000 misstänkta fall. And what the organization says is if that child cannot produce 2 eyewitnesses and the molester denies it, which he will do 90% of the time, then that child will not be believed. It will have to remain silent in the congregation, and that child literally self-destructs. And when that child self-destructs into anger, improper behaviors, you know what the church then does to the child? They disfellowship them. They say they're the problem. Do you want to go so far that you say that Jehovah's Witness protect the pedophiles? I'll go a step further than that. It's a pedophile paradise. If I was a pedophile and I wanted to live in a paradise where I would not be caught, I would be a Jehovah's Witness. Because I can go within the congregation, I can molest child after child after child, and all I have to say is, I didn't do it. And all those children will be called liars, and I will be protected by the entire congregation. In 1999, 2 girls went to court to testify against their father who raped them from the times of 4 to age 11. When the man was convicted and sent to prison for 56 years, at his sentencing hearing, 27 Jehovah's Witnesses showed up as character witnesses for the molester. Bill Bowens avslöjanden kan komma att skaka om rörelsen runt hela världen. Men själva försöker de flesta förneka vad som kommit fram. I hans gamla församling i Benton, Kentucky, samlas man till kvällsmöte. But what do you say about him? Bill Bowen. No. Hi. Nothing. Yeah, nothing. Why? Why should I?
But he accused Jehovah's Witnesses for protect pedophiles. That's his accusation. It was a baseless accusation. Jehovas vittnen har ett väl utbyggt angiverisystem och från hela världen rapporteras allt som händer till huvudkontoret i Brooklyn, New York. Enligt Bill Bowen finns det över 23 000 pedofiler i deras eget dataregister. I was contacted by people who had access to inside information in the organization. And these people came from three different sources and all told me the same thing. The last two gave me the specific 23,720 in a database held in the home office. Now, we have questioned the Watchtower about this, and they admit they retain a database of their child molesters. The only point of contention is the amount, and they say it's not meaningful to tell what the amount is. So you mean that even pedophiles from Sweden are in this database? Absolutely. Här på Columbia Heights, med den bästa utsikten i stan, bor de 10 männen som enväldigt styr de 6 miljoner medlemmarna och som står i direkt kontakt med Gud. Ingen av dem, eller någon annan, vill svara på våra frågor. Istället så levereras till vårt hotell 4 förinspelade band av deras PR-avdelning. We've heard the suggestion that our policies may not be adequate to cover the problem of child molestation. But that's not the case at all. The fact of the matter is, we have a very aggressive policy to handle child molestation in the congregation. And I think as society becomes more aware of pedophilia, there may be refinements to the policy, but there's no question that the policy that is currently in place is well-founded and adequate to protect Jehovah's Witnesses. We publish numerous articles and other materials specially for the elders, telling them what needs to be done to help those who have been victimized in this way. Jag har tagit del av vad Vakttornet har skrivit om sexuella övergrepp mot barn under cirka 10 år tillbaka tiden. Det finns mellan 3,5 och 4 spaltmeter med instruktioner. Det finns inte en enda rad där det sägs att man ska gå till polisen eller kontakta sociala myndigheter. Det finns inte ens en antydan. They have a child protection policy. They have a very aggressive policy. It's just a total, complete lie. Isn't a Jehovah's Witness terminology is called theocratic warfare. And that's described in their literature as you do not give the truth to whom it is not entitled. Teokratisk krigföring, det vill säga lögnen kan gå före sanningen för att skydda Gud och organisationen. I want to speak to Mr. Brown. Och deras egna dokument som motsäger deras uttalanden och officiella policy vill man inte kommentera. Och man hindrar oss också från att prata med vanliga medlemmar. Members making crime. So they're not reporting to the police. Det är uppenbart att de inte vill prata med oss. De har tömt hela lobbyn. Hela lobbyn är tömd nu på människor. Det står 2 vakter utanför och motar alla som vill hit och besöka. En organisation som verkar helt skräckslagen inför att besvara frågorna vi vill ställa. Hej du. Thanks for your patience. Hi. How are you doing? We felt that the materials that we already gave you were sufficient. No, we have questions to ask Mr. Brown. We understand that. Yes. Mm-hmm. And? And there's no interview available. Om personen ångrar sig så ska han uppmuntras att gå från dörr till dörr. Alltså inte bara under vissa omständigheter tillåtas utan han ska uppmuntras till detta. Men en människa som utsatt skyldig till sexuell övergrepp får inte ens städa på en skola i Sverige. Här släpper man ut dem från dörr till dörr. Nu går pedofilerna och knackar dörr. Det borde vara tvärtom. Det borde vara jag som går och knackar dörr och pedofilerna som mår dåligt. Men tyvärr så blev det så här. Vad innebär det när du sitter och pratar på det här sättet och berättar den här historien? Det innebär nog
att jag inte kommer vara medlem så länge mer i Jehovas vittnen. Tror jag. Att visa illojalitet är värre än att begå ett allvarligt brott. Det innebär uteslutning, vilket är som ett dödsstraff för en troende. Banden bryts till alla som fortfarande är vittnen. Jimmy, han får därför inte besöka sin svårt sjuka mamma. När han gjorde det angavs föräldrarna av en släkting. Hur kan man få folk att gå med på detta? Att du inte ens ska kunna få besöka dina sjuka föräldrar? Jag vet att det är ett väldigt urvattnat ord, men det enda uttryck som finns är hjärntvätt. Anders har fått både besök och telefonsamtal där han nu uppmanas att hålla tyst om vad han varit med om och att inte delta i reportaget. Han vägrar, men det är inget enkelt ställningstagande. Han kallas till en dömande kommitté av äldstebröder som vill utesluta honom. Och man har funnit en anledning. Vi har alltså fått två oberoende, kan man säga, vittnesuppgifter då. Vänner alltså som har sett att det var rökt och jag ska säga när det var då. Det var fredagen den 7/3 på restaurang Trädgården i Göteborg. Mm. Som det här ska hända. Mm. Ja, jag kan ju inte göra annat än att hålla med. Att det stämmer. Det stämde. Det är fruktansvärt dumt av mig. Jag vet det. Jag har gett oss löften om en ny rättfärdig ting i sådant. All ondska och så är borta. Vi kan inte tänka oss att någon i den nya ordningen röker. Han gjorde avbön om rökningen men lät sig inte tystas. Så de kommer att lyckas utesluta honom. För i deras paradis finns inte plats för alla. We have a song to sing for Jehovah. We have a song of His reign and glory. We have a message clear for all men to hear, and a commission to tell the story. For go, yes, go, fearlessly go, fearlessly go. As an army let us go, to combat the wicked foe. Follow the warrior king who can never fail. Following him we shall prevail. Det här reportaget följs upp av en diskussion i programmet Debatt här i ettan klockan 22.00 ikväll. Och på vår redaktion i Göteborg finns det just nu flera människor beredda att svara i telefon. Numret är 031 83 70 00. Där finns bland annat avhoppade Jehovas vittnen och en ungdomskurator som kan svara på frågor. På vår hemsida som vanligt finns mer information och där kan man också vara med och diskutera om man vill. Det var allt för ikväll. Vi ses om en vecka. Hej då! För ett år sedan la Samhall ut sömmerskeproduktion till Litauen. Samhalls egna arbetshandikappade ställdes utan jobb. Jag tycker det är för hemskt. Folk ska behöva sitta och sysa och inte ha någonting att göra. Jag tycker det skickar så felaktiga signaler så att det bör man stoppa. Vad är det de arbetshandikappades företag och staten egentligen stödjer i Litauen? Uppdrag granskning nästa vecka. Humanitär hjälp till den krigsdrabbade civilbefolkningen. Radiohjälpen 90-1950-6. Märk inbetalningen Krigets offer. Tack för din gåva. I det här huset ska vi spela in årets sommartorp och nu söker vi dig som redan har gjort någonting speciellt. Exempelvis byggt om en lada till ett fint sommarboende eller har inrett på ett smart speciellt sätt. Hör då av dig till oss på sommartorpet@svt.se eller skriv sommartorpet SVT 70184 i Örebro. Vi ses i sommar! Mm.
Margot!